Jag lever idag tack vare att jag har fått en njurtransplantation. När jag var 22 år gammal så fick jag reda på att mina njurar var trasiga. Jag hade fått en inflammation i mina njurar som var kronisk och läkarna kunde inte göra någonting för att rädda mig. Därför har jag valt att måla njurar på min kropp för att markera det här nya initiativet som vi gör tillsammans med 1,6-miljonersklubben för att stödja forskning, för att stödja och visa att organdonation räddar liv och att vi behöver bli bättre på organdonation i Sverige, att vi behöver bli bättre på att forska och ta fram nya projekt som kan rädda fler som står på väntelistan. Därför bjuder vi in dig att stödja oss, gå in på vårt 90-konto, gå in på 90-kontot som 1,6-miljonersklubben har för att sätta in minst 75 kronor för att visa ditt stöd för att organdonation räddar liv.